För länge sen fanns en säregen man, vars åsikt om det mesta diskuteras kan. Hans yrke var hårt som snickargesäll, och skärpan i tanken var det inget fel. Han kände sin uppgift och det sa han helt lugnt, man lyssnade till. Han fick tala till punkt, han fick tala till punkt. En del protesterar, uttalande liv. Han anklagar oss ju för hyckleri. Hans lära om kärlek som starkaste makt, till Gud står kritik och möta folket förakt. Och ändå man har, så vitt jag kan se, samma problem, att fatta hans idé, att fatta hans idé. Det finns inte någon på hela vår jord som han inte älskar och har gett sitt ord. Bara man vågar att lita på det, försvinner all rädsla och osäkerhet. Lättare var när man haft något fel, nu gäller det mer. Det står mycket på spel, det står mycket på spel. Man kan inte välja som andra gör, det här är en sak som man själv står för. Då kan han ge mening till 100%, ett liv med en verklighet som sällan var känd. Då bör man väl ge honom chansen ändå och lyssna en stund, för att kunna förstå